Hej Sam, jag heter Therese Inshagen och det här är For Romans OLD som jag har i utbildning. Han är även vår främsta avelshingst här i Norrbergen. Vi kommer att delta på en klinik i slutet av september i Flyinge som hålls av Claes Balkenhol. Och Claes är även min tränare till vardags. Och förutom att han själv har varit en fantastiskt framgångsrik ryttare så är han en otroligt skicklig utbildare och tränare. Så jag tycker verkligen att vi ska komma till Flyinge och titta på kliniken. Ha det bra!